Martin, hur är det att vara i Nis? Jag skulle säga att det är jävligt nice. Gubben, välkommen till Riviera. Tjena. Tjena. Nu är vi på väg till stranden här. Ska bli kul. Och tagits upp från stranden. Ikväll tänkte vi gå upp till Vattenfall och kolla. Jag vet ärligt inte vad som är där uppe, men det ska tydligen vara bra. Efter 423 trappsteg så är vi då här uppe. Vilken utsikt. Solnedgång här i Nis. Vi får avsluta den här vloggen. Tråkigt nog, men så är det. Ses i nästa.